Idag har vi ett nytt fenomen som går ut på att nationer tar och utnyttjar system och försöker att hitta hål och sätt att komma in i andra nationers intressen. Och det kan vara både privata företag och det kan vara enskilda individer, men det kan också vara andra myndigheter i andra länder. Och det här är naturligtvis oerhört allvarligt, men också en väldigt stor förändring i hur det har sett ut tidigare. Och en digital Genèvekonvention, det syftar till, om man vet vad Genèvekonventionen är, jag tror inte alla har fullständig koll på vad Genèvekonventionen är. Genèvekonventionen är inte en konvention, det är flera stycken sammanlänkade. Den första kom redan på 1800-talet, och 1949 efter andra världskriget, då gick man igenom och reviderade de tre tidigare, och man skapade och ratificerade en fjärde Genèvekonvention. Och det handlar om hur ska man bete sig i krigstid. Jo, men man ska skydda civila, och man utvecklade ett antal regler kring det här, att man även soldater som deltar i krig men som är sårade, de är att anses som civila och de ska man inte ge sig på liksom. Och Röda korset är alltid skyddade av Genèvekonventionen och får aldrig bli ett mål i krigföring, till exempel. Och det här är ju väldigt viktiga principer, men vi har ingenting sånt som riktar in sig i den digitala världen. Och på nyheterna de senaste åren så har man pratat om alla möjliga olika typer av attacker. Vi har sett att man har gett sig på olika länders val. I Sverige har vi inte heller varit skyddade, utan det valet som vi hade nu här för några månader sedan var också utsatt för påtryckning från olika länder. Det kan handla om att man vill ta sig in i olika system för att se hur folk har tänkt att rösta eller påverka röstningen på annat sätt. Men vi har också sett att till exempel Sony Pictures, filmbolaget, lanserade en film som innehöll ganska mycket kritik och lite satir kring Nordkorea. Var inte populärt i Nordkorea, och de utsattes för en attack som släckte ner deras delar av deras IT-system. Så att det får allvarliga konsekvenser både i det privata näringslivet men också mellan länderna, där man försöker påverka varandras demokratiska val. Då har man ju stora problem. Och eftersom vi har flyttat då det här slagfältet från land och till havs till cyberrymden och det som är den digitala krigföringen som de här nation state attacks som kallas för innebär, då måste man också tänka lite annorlunda, har vi på Microsoft i alla fall resonerat. Så för 1,5 år sedan då lanserade vi det som vi kallar för en digital Genèvekonvention. Och vi ser att det finns ett behov idag, eftersom skillnaden är så stor, att det är inte armé mot armé, det är inte nation mot nation som krigar mot varandra, och dessutom så sker det här i tid av fred. Vi pratar inte om att man ska ha en Genèvekonvention som bara skyddar civila under tid av krig, utan det måste också finnas ett skydd för civila under fredstid, nu när man har bytt attacksystem så att säga, eller sätt att försöka påverka. Och hur kan man göra det när i första ledet så står inte ett annat lands armé, utan det står företag som Microsoft och andra techbolag som är skillnaden mellan att komma in i ett system eller inte komma in i ett system, och där IT-säkerheten blir av yttersta vikt, verkligen. Och det går mycket mycket militära resurser för att göra den här typen av attacker på andra mål. Och baserat på det här faktumet att det händer så mycket och att det är en föränderlig värld, så ser vi också att alla måste göra mer. Och det vi gör för att skydda det här, vi jobbar ju hela tiden med hur man kan öka säkerheten, men ett sätt som är vanligt att ta sig in i organisationer är ju via e-mail, att man skickar ett e-mail och så finns det en länk och så klickar du på länken och så har man på något sätt då komprometterat din dator och den access till information som du har genom din dator. Och då måste vi, tycker vi, utveckla sätt att stoppa det här på. Och en sån sak är ju att se till att sådana länkar som verkar märkliga och som inte alls har trevliga saker bakom sig, utan kanske någon lurig typ från ett annat land som vill ta sig in i just ditt företags informationsmassa,
för att tillskanska sig information och på så sätt bedriva digital krigföring. Då blir det ju viktigt att man stoppar det tidigt. Därför lägger vi stor energi på att utveckla den typen av lösningar. Och redan idag så finns det. När man ska klicka på ett mejl så kan man inte göra det, eller det rensas bort helt och lite sådär. Så att länkarna blir säkra för användaren. Och det är ett sätt att göra det på. Och ett exempel då, eller flera exempel på vad ska en digital Genève-konvention, då skulle det kunna innehålla för någonting. Ja, men det borde väl kanske innehålla att man rapporterar sårbarheter mellan länder, mellan varandra, mellan IT-bolag också, så att de inte utnyttjas utan man faktiskt samarbetar för att lösa det här problemet. Och att nationerna kommer överens om att man ska inte utveckla cybervapen som är begränsade och väldigt precisa. Och man ska inte heller ägna sig åt att sprida de här cyberattacksvapnen. Det vore väl kanske rimligt. Och också att man begränsar det som är offensiva attacker. Om man kommer överens om det här, om man kan bestämma inom världssamfundet, för Genèvekonventionen så som den ser ut idag, som då innehåller de här alla fyra Genèvekonventionerna, den är undertecknad av 200 länder i världen. Och det är en stor majoritet. Jag tror att det är väl nästan, det är mer än en tredjedel av alla länder i världen som har skrivit under. Och man kan uppnå samma form av enighet kring en digital Genèvekonvention. Nu när allting blir digitaliserat så har världen mycket att vinna på det. Och alla länder, alldeles oberoende av vad man har för typ av politik, förtjänar att få ha sina val i fred och att få bedriva ha en, liksom en fungerande struktur kring hur man tillhandahåller också infrastrukturen för sin IT i sina länder. Och det är lite grann så som vi tänkte att en digital Genèvekonvention ska fungera.